Tjena, Daniel på Kake Products här. Idag kör vi våra nya Tartek Extra. Kallavfettning. Helt otroligt på lös asfalt att köra. Vi kommer dessutom skumma på ett nytt typ av foamshampoo som vi har tagit fram. Vi håller på med för att lösa all smuts utan att behöva röra bilen då. Så vi gör lite tester här under dagarna här för att se hur vi kan lösa upp denna skiten på fälgar, lack, ja, överallt. Ska vi se, vi ska skumma på här alldeles snart. Låta kallavfettningen ligga några minuter och göra sitt jobb. Så ska vi se när vi har skummat och bara spola av hur det egentligen blir. Nu kör vi! Så har det gått några minuter med skum och Tartek Extra. Hur man kan se hur stort sett all skit och asfalt har nu tagit sig själv. Vi har alltså inte spolat bilarna. De börjar bli ganska så det är. Kommer du ihåg de här jättesmutsiga partierna? Inte mycket smuts kvar. Nu kan man se här att det lagt sig lite på kofångaren, men övrigt bör det bli i stort sett helt rent. Så nu är det dags att spola, ska vi se. Helt rent här i alla fall. Där ser ni. Ser kritiskt ut. Ska se om jag känner någon film. Trafikfilm alltså. Nej. Ska testa bak där det var som värst. Det blir riktigt bra. Tartek Extra och den nya foamshampoo som vi jobbar med.